Skal vi? En klassiker, antar jeg. Dusky. Dusky. Dusky Depot. Depot ingen. Kommer någon jävel? Ja. Blev mig här. Perfekt landning på teget. Det var en som flög mot nedkorten. Fucking C-båge. Fucking skämt. C-bower. Är du blå? Ja. Spring igen mot stocken mot en nedkock. Är han i ros? Nej, han är i rosa. En på berget över nere. En grå vändningmaskin. Skräp i den. Fick vi inte om. En var på berget över nere. Han tog iväg sadskapen. Vad gör du? Ja, där är han. Han står i hugg. Ja. Jag missade min pil. Är du seriös? Jag prickade en pil på honom. Han har ingen sköld, ingenting. Ett hopp. Ja, med två är de. One H fucking AP. Den är på övervåningen med. Han på nedervåningen är inte åker 100%. Vad tar det på, vad fan han är någonstans? Nu hörde han, nu hörde han tydligen sköld. Vad fan fick han sköld nu? Han dör eller? Han laggar, det kommer inte upp att du har skjutit dem. Man vet ju aldrig om du har prickat dem, det kommer inte upp. Rötet. Måste han kolla på mig för däva honom? Så. Lägga ett A+. MVG. Plus. MVG. Kritan är olog. Tyckte det inte om den här gången. Sitter, där sitter den i en ramp vid Dusky. Håller han på med? Åh du, fight för polisbilen. Något så ger det. Det är krig som snuset sköter. Krigelering. Krigelat. Ja, alltså de har de haft en sniper nu, då hade ju två, då har man haft två gratis skills. De sitter ju helt uppe för vårat håll. Mm. Ja, säger han. Han står ju också helt öppet. Den han och skjuter på står också helt stilla, helt öppet. Det vill jag göra. Är det någon som tar löpet?
Och en är på taket på Duski. De springer mot oss, gör de. Han är prickad. Jag hittar ett sniper här nu. Prickar han uppe i polisbilen? Ja. Han som gick lite vänster om basen prickade. Nu pushar han upp från Duski. Han är kvar på dem. Han från Duski kommer. Han är uppe nu. Fight. Han är inte kvar här. Alla är under mig. Jag loggade mig bara två. Hallå? Fan. En fick pumpskott. Och den andra fick åka. Det var något bättre än det här. Där. Åh, det står en och skjuter på oss. Kåta jävel. Han är död. Bra. Så där var honom. Där var ju vägen. På båten. Vi har ett A plus, MG. Sluta då. På där var han igen. Han vägrar lämna. Han ska kolla. Han tycker om det. Nu lämna. Dumma jävel. Stå helt öppet och bara snipa oss. Då åker man. Någon bygger över mig. Ingen vision på honom. Ja, fukt om ett två. En är knockad. Vilka båda? Nu. Jag krökte den ena med SMG. Då de som jävla flick off the fucking ever is. Det är någon som hufsar höften. Någon som gnider sig. Gnida höft. Vad har det skjuts i Duski? Ja, jag ser. Åh, Duski står en jävel. Ja, jag sköt inte ett HP, sen blev han knockad då. Ja, det är ett gäng under Duski. På Duski är det folk. Något så GDF. Ser du dem? Har du vision på dem? Ja, han är död. Eller avriden i huvudet. Det kommer en till. Han kommer från norr. Han bygger sig upp på den röda nu. Ja, jag ser huvudet på han. Han sticker ut huvud. Två huvuden där. Ja, en är knockad. Han är knockad. Han är knockad redan. Ja, det där. Ja, jag knockar honom. Han vill pusha nu. Ja, det är en här med. What the fuck? Han är ett HP. Snappar mig inte, snappar mig inte, snappar mig inte. Han är döende. Kommer fler upp. Får du skriva? Ännu fler från det. Samma ställe. Ja. The fuck? Jag vet inte vad han försvann. Han är här någonstans. Det kan ju omöjligt vara fler här. Men jag hör dem. Jo, alltså det är fler. Jag fler inne. Jag undrar oss. Kan du ta RPG in? Jag har dubbelshot genom minipods så. Ja, jag har minipods. Jag kan fan inte ta RPG på mig. Jag har 10 minis. Men jag ska ha snipet. Jag offrar en headshot. Har du raketer? Ja. Han har nöjd raketer, tror jag. Ska prova att köra legendarshotgun. Rocketeter. Ja, vad här, det var ju Duski. Airboxer. Boxing. Jag måste ta en airbox det här matchen så jag får det här kinet. Challenge.
ska ta alla tre i samma match. Måste ta den här jävla boxen mitt ute på fältet. Det är dödens drop. Lycka till. Gud. Tackar. Om du skyddar mig går. Jag assisterar från kriten med RPG. Assistat. Tyckte jag hörde någon som jumpade över mig, men det tror jag hör i synen så att säga. Ja, jag ser ingen. Så att sväga. Är det då blir gärna i vatten? 1000 ved och 1000 brick. Det var länge sedan man hittade lama. Riktigt länge sedan. Är de rare som snus nu? Ja. Jävla tiltring alltså. GDF. Man går för öppet kanske, så var han är. Det är dödens dropp. Ja, det där är dödens dropp, mitt mellan bergen. Fy fan. Vi ser vad ringen mäter sig. Åh, det är på vår sida. Slipper man fit tiltet. Du bara ta bästa berget sitta. Sätt sig. Ta det berget som är norr om Salti. Är det kritan eller? Kritileringen. Ja, kritilatet är ju i. Kritan är ju inte direkt ett berg, men vi sitter egentligen. Det enda berget är ring. Ja, det är berget bakom oss är ring. Men det är inte särskilt högt, inte vet. Nej. Det är sånt jävla här att ta sig ner från kritan är det. Det är mitten av ringen med, men alla kommer att skjuta på. Den där jävla krökopos. Krökopos, något så gud förbannat. Vad blir det bra? Sitter någon i salt? Det var länge som man såg. Han är folk. Jag ut en liten baser. En basering. Nu kommer typ 14 pers löpandes från tiltaren. Kota jävla. Kampa game. Var är min folk? Gråkå. En kåt jävel i fönstret. Han är präckad med RPG. Han är död. Hallå? Alltså, vem fan står kvar på och väntar in döden? Jag förstår inte. Jag ska dansa av honom. Man slår en wiggle into en dab. Är det ny? Wiggla in till dab. Wiggla sig till en dab.
kom upp i min baser. Vad i helvete? Oj! Beting. Har du en pördel? Nej. I livet? Fan, vilket jävla utbygg. Nej, det är inte sant. Det där kommer de, jag visste det. Från nedanför och 2-5. Bygger in sin kul. Jag skickar en lång RPG. Jag visste fan att det skulle komma folk från Celtiger. Eller från Tiltar. Där springer en jävel. Han har sköld. Ska han ära upp ett luft? Han tror. Om vi såg på ära upp det bara. Är de med tre personer? En är prickad. En är sniprad. Han är död. Fan vad gud. Vadå? Jag tror jag röser lite. De andra två kommer nu. Sniper du båda två? Ja, det är bara 6 pers. Ja, det är 3 häråt. En är själv och 2... Jag flyttar väl lite. West. Oh, någon har guidat. Låter det som. Ja, han har guidat. Han sista nummer här borta. Jag ser han står helt öppet. Hade jag haft en sniper nu så hade han åkt. Han står helt jävla öppet med sin jävla guidare. Står han nere vid kuben eller? Ja, han står nere vid träkuben här nu. Ja, jag kan inte se. Men, är de är 2 de har ju 2 här nu. Jag ska se om jag kan flanka runt utan att de ser mig. Ja, jag tror han ser mig. Fuck. Han såg mig. Det måste vara folk. Alltså, båda har sett mig. Ser du dem? De pushar mig. Ja. Jag kan inte hjälpa dig på det så långt håll. Jag kommer inte få in ett gudarskott. Och nu skjuter de andra på mig också. Ja, du är kvar där uppe. Ja, då är jag rip. Och det guidar på. Jag knockar en av dem. Ska bara låta den där sprängas och så ska jag hyvla på dem igen. De andra, det är en annan jävel. Han är död. Våra död. Det är en på mig här borta. Han är 300. Ja, jag ser han springer under dig. Eller har du springit ner? Han är ja, under springer kriterna. Fram. Våra ja. Fan, jag har legendar setup nu alltså. Fan. Ingen nordisk setup jag har. Håll koll på dem, jag åker guiden. Men de står här framför mig. Går det där? Ja, det vet jag. Peppra väg. Åh, de bygger in sig! Han visar fötterna! Ja, vilken skur. Det gäller bara magna. Guiderna, freeway. De bygger in sig något, så gud förbann. Bygger inte upp, utan en kurva. Jag sprängde ner dig istället. Ja, du är själv. Det är en annan som skjuter guider på mig. Han spolar skjuter gärna på mig. Ja, vilken skur. Krök nu igen. Bra gärna. Jag tänkte på den sista ju. Jag kommer med lite raketer. Eller? Han är här under mig. Ja. Jag ska spränga ner fanns. Skjuter upp vägen. Han sitter. Han sitter! Ska vi vigla om det? Åh jävla. Vigla inte en död. Vilken idiot. Satt sig tungt. Han satt bara inne så på dagen jag glädde. Fan vad djup. När jag skulle pusha då sköt du ner mig. Ja, jag såg det. Jag bygger upp igen.